Ordning 51, klapp! Varsågod! En gång till. Vänta, de bråkar. Vi kör nu. Varsågod! Gitarrpappas. Ja, så jag tror det. Och så håller du masken bara, så vi tar igen. Så när han kommer in här i bilden, då tittar du upp på honom så vad fan vill du? Ska det vara tyst? Du är på honom, så vi backar. Ja, exakt. Mm. Så vi kör från Malik, vi måste vinna helgen. Vi kör från den, Theo. Och action. Malik, vi måste vinna helgen, eller hur? Ja, det är klart. Det är bortamatch. Ah, Gustav, det är så nära, men det är ändå... Om du håller masken bara, håll masken. Ja, men kolla på inte, kolla på mig. Magan! Hur är det där? Ja, så. Skjut innan du dör. Hur är det? Hur är det? Så, nu kör vi från här. Ja, nu ska vi sätta ner. Verkligen. Vad försöker du säga? Klassrummet eller biblioteket? Kom igen, Sara. Okej, vi räknade 10 långsamt. Kolla med tortilt. Nej, det är bra. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Veckans... Du har inte hört den? Jo. Ah. Men vad ska jag lära ut? Jag ska bara... Eller så här enkla matte... Jag vet inte. Hannas söndagsskola. Titta på jobbigt. Ha det googlat så ses vi. Nej, det gör vi inte. Ja, kanske. Men vet. Ha det bra. Hej då.